Nu är Gastronomiskt forum slut för 2015 och likaså Matverk 2015, och det börjar ett nytt år. Och jag står här med en av tävlingsledarna som vi inte kan klara oss utan i den här viktiga matverkstävlingen och produktutvecklingstävlingen. Linda, berätta vad du heter, var du kommer ifrån och... Precis, jag heter Linda Elverstig och jag har jobbat som tävlingsledare i mitt län som är då både Hälsingland och Gästrikland. Och för att få ihop en väldigt stark och bra jury så hade vi en tävling där båda landskapen tävlade samma dag. Och vi hade liksom en samlad jury. Vi hade till exempel Malin Söderström som ordförande som har sina rötter i vårt län. Och det är Hälsingland och Gästrikland. Och flera andra väldigt bra kockar och marknadsmänniskor och så, då kunde vi samla det till en dag för båda. Det låter ju klokt. Har det varit svårt att få deltagare till tävlingarna? Vi känner att nu är det tredje året Matverk är. Och det blir mer och mer intresse. Det finns ju, i och med att Lambettan från Hälsingland kom tvåa i fjol också och fick silver. Så har vi ju, alltså vi har de här goda exemplet nu och att det går bra för dem och att de kommer ut på marknaden och sådär. Att man förstår värdet av att vara med. Och sen också när man får, vi har fått ganska bra PR ändå på tävlingen. Man får mycket press. Lokalpressen, alltså det är, man blir ändå hjälte även om man inte vinner i det nationella. Så har man ändå vunnit i det lokala och är hjälte i sin region. Jobbar du aktivt med pressen eller hör de av sig ändå nu? De hör inte av sig. Nej, vi måste jobba aktivt med dem. Mm. Så när börjar ditt arbete för 2016? För jag utgår från att du fortsätter. Ja, om det blir 2016, det blir det ju såklart. Det är ja, men ja, det är... Vi tycker att det här är fruktsamt av massvis med olika orsaker. Dels att vi kan hitta de här nya... Vi har hjälpt till en del då med att hitta olika partners. Som vissa. Vi kan ju se, vi har ju ganska bra koll på vilka producenter vi har och vilka kockar vi har. Så att vi kan hjälpa till att teama för de som inte vet om varann och så. Och just i det här arbetet med det vi alla ska jobba med i alla regioner. Så här, vad är regional mat, gastronomiska regioner och alltihop. Att vi kan försöka hitta då nya innovativa produkter som har en bäring i vårt län då. I våra landskap. Är du ensam eller har du några till? Jag har ju flera stycken till hjälp. Hans-Erik som står här borta. Han vann då med Lambettan. Han är kock. Och sen har vi Ylva Olofsson som också är med i vårt gäng. Nina Numisjärmi som är kommunikatör. När börjar arbetet då? Alltså jag tror att nu vi... Ja, det kommer väl inte börja morgon, men ganska snart. Vi hoppas nu att vi ska få finansiering för vårt projekt här. Eller vi vet att vi förhoppningsvis kommer att få det. Men ingenting är ju färdigt förrän det är färdigt. Men vi har planer nu då på att jobba strategiskt med maten i vårt län 3 år framåt. För att lyfta våra region. Så snart allting är på plats så kommer vi att sätta igång igen. För det gäller... Om det är den här tiden på året nästa år igen. Så det problematiska är att alla... Många står på marknader inför djuren och de har mycket de ska producera inför de här marknaderna. Så att det är svårt och många kockar står på julbord och så. Så alltså, även om man då har vunnit, sen så kommer det här arbetet med att göra det här kompendiet som jag säger. Liksom all information som ska in och man ska tänka på förpackning och sådär. Vi måste försöka börja tidigare i år tror jag. Men du har kunnat vara lite behjälplig med hur man ska tänka om man är lite ovan. Ja, precis. Jag har en bakgrund i reklambranschen och jobbat väldigt mycket med matreklam. Och kan vara en partner i det. Och Hans-Erik har ju sin bakgrund som kock. Så vi försöker ju coacha våra till att bli lite bättre. För det såg vi i år att det var både en kommunikationsidé och en förpackning som belönades. Så det är ju faktiskt halva produkten kan man säga. Att de blir marknadsmässiga. Ja. Det är spännande. Vi är jätteglada att den här tävlingen finns för att vi ser att det skapar... Ja, men om den här personen vinner, då kanske jag också kan tävla och... Och lika här de nya kockarna som kommer från våra kockskolor och sådär. Det har jag tänkt att vi kanske kan söka några nya tävlingsdeltagare nästa år.
Ja, vad roligt. Men lycka till med jobbet, och jag utgår från att det blir Matverk 2016. Jag har inte hört någonting annat, så vi kör, eller hur? Ja, vi kör. Tack.